vilket nummer vi såg alldeles nyss när Circus Brasiliac showade loss för oss. Vi ska väl kolla på det också. Trolle som är cirkusdirektör. Helt enastående nummer. Här i en tv-studio. Ja, lite speciellt. Ja. Det gör vi inte varje dag. Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Ja. De är extremt duktiga artisterna och vi har verkligen tränat. På så liten yta. Man tänker att ganska mycket skulle kunna ha gått fel. Men ja, man är ju så stor som studion. Men vi anpassar oss. Mm. Det gör ni mycket, mycket bra. Trolle, ni är Sveriges äldsta cirkussällskap. Ja, en av världens äldsta faktiskt också. Och har slutat helt med att ha djur nu. Det stämmer. Det kan man förstå att det funkar ganska bra när man ser det här. Ja, det var ganska enkelt för oss att ta det beslutet. Vi hade ju så mycket mer att bjuda på. Vi har ju på senare år bara haft enstaka inslag av djur. Mer av traditionella skäl. Hästen var ju grunden till cirkus för 250 år sedan. Och därför har vi haft hästen med oss som en tradition. Men nu var det dags att ta nya steg för framtiden. Du har ju verkligen ärvts in i den här verksamheten. Det stämmer. Om vi ser här, vänder oss om, så ser vi ju en kille uppe med fin mustasch där. Vem är det? Det är din farfars far. Det är Brasiliac, min farfars far. Ja, det är Brasiliac. Han som grundade cirkusen 1899. Ja, det är mäktigt. Men har det varit ett val för dig ens? Eller har det bara blivit så? Ja, jag tror det finns väl inget bättre för en människa att få jobba på sin lekstuga. Som man hade när man var liten. Jag växte upp på cirkusen och det gjorde min pappa också och min farfar och Brasiliac på det här sättet. Ja. Och din mamma Carmen tog över Brasiliac. Precis, det var faktiskt ett väldigt speciellt för henne, för att hon har ju varit drivkraften för mig. Jag har ju fått den här drivkraften och positiva energin från min mamma för att driva vidare. Så jag ser ju upp till henne väldigt mycket det gör. Men när du var yngre och hade polare och sådär, skilde du inte ganska mycket från jo, de som jag inte jobbade på en cirkus eller uppvuxen i en cirkus? Man stack ju ut naturligtvis i skolan och så stack man ju ut. Det var ju det att, när har vi mamma . Otroligt vacker, Carmen. Ja, verkligen. Man stack ju ut när man var yngre, det gjorde man. Och på helgerna så reste vi upp, jag och min bror då, till cirkusen där den nu var. Vi flyttade ju runt i hela Sverige och pappa jobbade på kontoret nere i Malmö. Och sen på söndag efter föreställningen så åkte vi tåg ner till skolan igen. Men sen tog det slut ganska snabbt för att man visste redan vad man skulle göra. Men du har aldrig velat göra något annat? Haft någon sån här tonårsrebellperiod när du ville bli bagare? Absolut inte. Det finns inget bättre liv än detta. Nej, jag förstår. Det finns verkligen inte det. Vi hörde ju dig prata lite här i reklampauserna när ni förberedde det här numret. Och du talar ju 9 språk, tror jag. Det är ju helt otroligt. Ja, inte helt flytande. Jag kan ju förstå på 9 språk. Men det är ju för att man har vuxit upp. Men när jag var liten då lekte jag med barnen från clownen liksom, som var från Ryssland och akrobaterna från Italien, deras barn. Och då lär man sig varandra språk för att kunna anpassa när man är 7, 8, 9 år gammal. Och innan man var tonåring så kunde man x antal språk redan. Det är ju häftigt. Mm. Men du, jag tänkte på, hur rekryterar ni? Alltså, hur rekryterar ni den här kanonkulan till exempel? För det är ganska ovanliga egenskaper ni söker. Ja, alltså vi söker ju inte den. Den Sebastian är så sugen nämligen. Ja, precis. Det är ju många av de här grejerna som man såg på svartvita bilder för 100 år sedan. De finns ju inte längre. Så man får ju på något sätt återskapa dem. Nu var ju den här kanonen hade inte använts på 25 år. Och han hade gått bort som var den mänskliga kanonkulan. Hans, vad blev det? Hans dotters man tog sig an utmaningen att bli och ärva den traditionen och bli den nya mänskliga kanonkulan. Det är en jobbig profess när man ska testa. Det är trots allt. Alltså, det är ändå 18 meter i 85 km i timmen han flyger över publiken. Mm. Så det är på riktigt. Ja. Kanoner väger 3 ton, så det är inga leksaker. Inga leksaker? Nej. Man måste veta vad man gör. Man definitivt. Måste utbildad mänsklig kanonkul om man ska göra det. Ja, precis. Du, nu är ni ute på turné. Vad händer nästa stopp? Hur ska till helgen, fredag och söndag i Stockholm. Ja, kul. Tantolund. Ja, Tantolunden. Jättekul att ha dig här, Trolle. Och varmt lycka till med föreställningarna. Tack så jättemycket.